de sover. Hela Ordon är i fara. Maleficent spira och drottningens krona har stulits. Vi får fortlöpande larm om en sömnförtrollning som sprider sig genom Ordon. Jag vet hur bedragare tänker. Vi har inte tid för det här. En stor ondska kommer att hämnas och hela Ordon kommer att betala för det. För evigt. Varje gång vi öppnar barriären så utsätts vi för fara. Han tömde mig på magi och jag känner hur all min kraft bara försvann. Vi kan inte riskera att ha ännu en skurk på oss. Får jag inte den där kapseln så förlorar jag allt. Descendants 3. Premiär 11 oktober på Disney Channel.